Det krävs också, tror jag, en överenskommelse över parti- och blockgränser för att kunna komma vidare i den här frågan. Det tror jag är väldigt väsentligt. Vissa frågor är allt för viktiga för att göra partipolitik av, och det här är en sån. Ja, var det förbjudet att tänka energipolitik i Sverige?